Hej! Jag heter Lisa och välkommen till dagens avsnitt av Krumeluren Quest. Jag står här i Skulpturparken utanför Norrköpings konstmuseum och tittar på ett konstverk av Arne Jones. Och i det här konstverket så är det ganska många som ser olika saker. En del ser till exempel en rymdraket som skjuter iväg uppåt mot himlen, ritar svarta streck. En del ser istället två personer som dansar tätt omslingrade. Och en del personer ser faktiskt en stol. Så först ska vi ta reda på, vad är det här för någonting egentligen? I Arne Jones skulptur hittar vi mycket rörelse. Formen skjuter iväg uppåt och ritar vassa streck över himlen. Och beroende på vart vi står kan vi se olika saker i formerna. Men även mellanrummen, luften i skulpturen och att den står högt upp på en sten hör ihop. Under medeltiden växte den gotiska arkitekturen fram. Man gjorde byggnader som blev som tunnare och tunnare stenskelett med stora glasfönster och spetsiga valv. Byggnaderna kunde nästan bli skulpturer i sig själva. Skulpturen Arne Jones gjort heter katedral, som ett annat namn för domkyrka. Och visst kan man se spetsiga valv i formen. Skulpturen här är i brons och blev klar 1951. Vilken är din favoritbyggnad i stan? I dagens utmaning så kommer det handla om att göra sin bästa byggnad. Är det ditt eget hus? Är det kanske simhallen eller biblioteket? Du väljer själv. I dagens utmaning så ska vi alltså bygga en liten byggnad av valfritt material. Det här skulle kunna vara till exempel legobitar eller om det finns snö utomhus eller ståltråd eller någonting annat som bildar en form. Men jag tänker använda lite så här kartongbitar som jag bygger ihop med hjälp av en limpistol. Jag ser till att jag har ett underlag under så jag skyddar mitt bord. Och sen så kommer jag måla det här lilla huset som jag kommer bygga med akrylfärg med hjälp av några olika stora penslar. Och så här skulle ett färdigt resultat kunna se ut. Vi vill gärna se era bilder och tolkningar. Skicka dem till mejladressen som finns i anslutning till filmen. Jag heter Lisa och detta var Krumeluren Quest.